spelar från 8 minuter. För att både värna arbetstillfällen. Det hade ju detsamma. Den förra regeringen hade... Vänta. Varför ska jag spela från... Jag vill se hela... Det är söndag kväll, Agenda sänder och ikväll har vi som gäst energi- och näringsminister Ebba Busch. Välkommen hit. Tack så mycket. Det har varit mycket rubriker om dig och ditt parti på sistone. Ditt ledarskap har diskuterats, skrivits om och anklagelser om sexuellt ofredande och legalisering av narkotika. Hur mår ni i partiet? Jag skulle säga att KD-dagarna som vi nyss kom ur med 1200 kristdemokrater på plats var en god värdemätare på det. Vi är väldigt sugna på lov att få leverera till väljarna och svenska folket det vi lovat. Mm. Opinionssiffrorna ser inte så bra ut. Vi ska prata om vad det möjligtvis kan bero på. Men först, övrigt innehåll i Agenda ikväll. Det skiter jag i. Svenskarna är ett av som har stora förhoppningar om att väljarna har ni inte riktigt med er nu. Ska vi titta på hur det ser ut med opinionssiffrorna nu. Först ser vi då valet 2018, så valet i höstas. Så där ser vi att kurvan går ganska brant neråt. Hoppsan sa. Och nu 3,7, eller låt säga runt 4% spärren. För det är inte riktigt statistiskt säkerställt just den exakta där siffran. Varför ser det ut så här? Ja, men jag skulle väl säga apropå att du sammanfattar stämningen är god. Jag tror att vi är många kristdemokrater som inte är nöjda med det där. Och framförallt som inte är nöjda med... När de diskussionerna som blir i media handlar om person eller helt andra frågor än det varför som driver oss alla. Som gör att vi är en så stolt folkrörelse med 25 000 medlemmar. Och det är ju för att göra skillnad för andra. Och jag skulle väl säga att det är nog ganska många som tittar på den här intervjun. Eller som inte har tid att titta på den här intervjun. Som säger att det sista de är bekymrade över eller funderar på. Det är enskilda partiers opinionssiffror utan... Hur vårt land mår och vad vi vill göra för ändra det. Men hur ser du på den där siffran? Jag är ju självklart inte alls nöjd. Men jag vet ju också att politik handlar ju inte om spurter eller sprinter där man ska jaga de där siffrorna. Då hamnar man otroligt snett tror jag. Och vi ser ju de tendenserna med jämna mellanrum i politiken där makten blir drivkraften. Inte att... Säger du det, Eva? Det är medlet att kunna göra skillnad för andra och för mig som kristdemokrat, som partiordförande, men också jag tror jag kan tala för hela vår rörelse, det som driver oss, det som är vårt varför, det som gör att så många lägger så mycket ideell tid och kraft på detta, det är just att kunna göra skillnad och det är väldigt många svenskar som har det tufft nu. Det här kommer ta tid att vända och jag tror när vi visar att vi vänder det, då förtjänar vi också ett högre förtroende i opinionen. Kan vi gå och det till... på valdagen ja. Räknas. Ska vi ta en sakfråga som är väldigt aktuell, reduktionsplikten. Att blanda i biobränsle i både bensin och diesel. Ni har beslutat, ni tillsammans med Sverigedemokraterna, alltså regeringen och Sverigedemokraterna, att sänka den här plikten då till EUs lägsta nivå. Och det är för att göra det billigare att tanka. Ska vi lyssna på vad du sa i Almedalen i somras? Vi vill sänka bensinpriset med 5 kronor och dieselpriset med, nu är det svårt det här, 9 kronor. Genom, tack, det är värt en applåd tycker jag också. Och det handlar om att framförallt sänka reduktionsplikten. 5 kronor billigare för bensinen och 9 för dieseln. Catspace, om deras ideologiska grund är Jesus så har de vandrat jävligt långt bort från Jesus kan jag säga. Kommer det bli så nästa år när det här blir verklighet? Det här talet hölls ju till och med på vackra Hönö på västkusten. Och då räknade vi utifrån just 6% inblandning av biobränsle. Vi var väldigt tydliga med våra siffror då att de räkneexempel vi använde handlade ju om utifrån hur priserna låg då. Så att det blir 6%, det är exakt det vi gick ut med och drev hårt i valrörelsen. Alltså,
väljare, bilägare är inte så intresserade av procent utan av pengarna kanske. Absolut. Och nu sa du 5 kronor och du sa 9 kronor. Och det blir det ju inte alls. Men väldigt många, både media och väljare tror jag, efterfrågar en intellektuellt hederlig debatt där man också är tydlig med hur man har räknat. Och det var vi också med detta. Men hur kan du säga så då? Hur kan du lova, hur kan du säga någonting som är så långt från verkligheten? Men oj! Det tycker jag är faktiskt till och med en ohederligt ställd fråga. Wow! Därför att vi var väldigt tydliga med dagens priser så handlade det om de här kronorna och örena. Och då var det exakt 6% och det är 6% vi levererar nu. Alltså kolla här, jag kan göra det här väldigt enkelt för oss. De som inte förstår vad det här handlar om, reduktionsplikten och iblandningen med biobränsle i diesel och bensin. Anledningen till att priserna inte går ner nu, det är för att bränslebolagen har sagt att det inte kommer bli någon skillnad, för att det här är, den här blandningen är någonting de gör i Sverige. Det vill säga, det här gör vi lokalt i Sverige. Och om vi slutar med det, då kommer det bli ytterligare en ny omställning för de här bolagen. Och den kommer kosta pengar. Därför kommer de inte kunna sänka de här kostnaderna bara för att man tar bort den här reduktionsplikten. Så det blir liksom som, visst, du skulle kunna sänka, men antingen då får vi importera bränslet. Eller så måste vi bygga om vårt sätt att raffinerera bränslena igen. Precis. Prima har sagt det också, att de inte kan få tag på så mycket diesel. Så oavsett vilket så kommer det drabba oss som kund när de gör det. För att bränslebolagen har redan ställt sig om till att följa reduktionsplikten. Och jag menar, de vill liksom inte... Så på ett sätt, okej, Stefan, kapitalisten, kom fram här. Jag förstår att de inte vill göra ytterligare en omställning bakåt igen. Förstår du vad jag menar? Jag tycker inte att det är vidare konstigt. Så priserna kommer gå ner marginellt. I alla fall till en början. Sen kommer de gå upp igen. Också. Och det skulle då ge... Nu har ju priset sjunkit, vilket innebär att procent då blir det lägre. Det skulle ge 5,5 krona ungefär vid pump vid årsskiftet. Pratar du om bensin eller diesel nu? Och då pratar jag om diesel. Råoljan har sänkt, ja. Men... Men bensinen, de allra flesta har ju bensindrivna bilar. Och där blir det i stort sett ingen skillnad alls efter sänkt reduktionsplikt. Och återigen så handlar ju det då om procentsatsen. Och det var vi jättetydliga med i alla räkneexempel. Och nu levererar vi på det vallöftet som vi gav. Wow, det var ju också en... Om att driva ner reduktionsplikten och få en nivå på 6%. Och... Men kommer det någonsin bli 5 kronor billigare att tanka? Nej, det kommer det inte bli. Inte så länge inflationen ligger där den gör. Ja, om priserna ligger kvar där de är nu så kommer det bli över 5 kronor billigare. Går priset upp, då kommer det bli ännu mer. Det är så priset på biobränslet som avgör detta. Går priset ner, då blir det något lägre i kronor och ören räknat. Så att det kan bli ännu mer, det kan bli mindre. Och det här har varit mycket öppna och transparenta med hur vi har räknat. Fast och vad människor uppfattar inte att de fick veta hur det skulle bli. Ja, fast det stämmer inte. Och jag vet inte om jag håller med dem. Hon kallar oss just dum i huvudet. Men alltså, så här. Ja, precis. Och så Follestan säger, alltså bränslebolag, fan ta dem i alla andra avseenden. Men de har gjort den här omställningen och nu ska de ogöra den. Om att alla faktiskt har uppfattat det så. Där är problemet. Det tydliga beskedet är, nu blir det billigare att vara svensk. Nu lägger vi om skutan. Men alltså, den förra regeringen hade bara ett verktyg i sin verktygslåda och det var reduktionsplikten. Priset för det. Jag har många ägg i min verktygslåda och så slängde jag ner en skiftnyckel i den och nu har jag inga ägg. Fick vanliga hederliga svenskar betala. Det har drivit på priset för att producera maten, för att transportera maten. Det är också det som har påverkat priset, till exempel när jag talade om falukorven, symbolen för att Sverige där barn inte behöver gå och lägga sig hungriga. Det hänger ju ihop nu med reduktionsplikten. Att vi men bensinen blir ju ändå inte billigare, det är ju lite grann min poäng här. Hur vågar du göra det påståendet? Ja, drivmedelsbranschen säger att det kommer bli bara marginell skillnad, det kommer knappt märkas. Ja, men om man räknar utifrån dagens nivå så är det över 5 kronor som kommer märkas vid pump. Och det kommer göra ganska mycket. Från om man... Jag ska kolla här.
Notera hur bold hon är och går emot journalistens frågor och bara vägrar acceptera journalistens verklighetsförklaring. Det är fan med bold alltså. Och barn lägger sig hungriga på grund... Ja, men de kommer ju ändå lägga sig hungriga om inte priserna sänks någonting. Vi skiter väl i det. Vi har ju våra kronor och ören. Ja, hon kallade sina egna barn hemlösa när de hyrde boende. Om man gör en full tankning, absolut. Pratar du om diesel nu? Ja, men jag pratar... Vi hade en tjej i högstadiet som råkade klunka en PET-flaska diesel för hon trodde det var sprit, men det var moppesoppa för hon trodde det var sprit, men det var egentligen bara en reservdunk som satt på en moped. Hennes tid har äntligen kommit, ungefär 20 år för sent bara. Vi kallar henne för dieselkarro för övrigt. Förlåt dieselkarro om du ser det här. Så de flesta har ju bensindrivna bilar. Ja, och även där kommer det märkas en skillnad. Till exempel hade vi inte gjort den förändringen som vi gjorde redan vid årsskiftet i vår första budget. Då hade det kostat en krona mer. Så vi gör en tydlig omläggning här. Därför att det inte kan vara så dyrt att vara svensk. Du är så frustrerande människa. Samtidigt som vi har andra åtgärder för att kompensera för klimatet. Men ja. Nu måste klimatet göra skillnad för vanligt folk. Klimatet. För poängen är ju här att kritikerna menar att nu kan vi inte nå de svenska klimatmålen till 2030. Det är både Naturvårdsverket och Klimatpolitiska rådet säger det. Tvärtom, det kommer till och med bli ökade utsläpp. Ja, det var de 40 åren. Spelar det ingen roll för dig? Det är klart att det gör det. Och Sverige är idag världsledande i klimatomställningen. Kolla här, jag ska berätta en sak om klimatet som borgare inte förstår. Vi har landsgränser. Jag ska ta upp en världskarta nu. Man får göra ett klipp av det här om man vill sen. Men världskarta. Ska berätta en sak för alla små borgare där ute. Men ge mig bara en världskarta. Tack. Detaljerad världskarta heter den här. Man kan köpa den. Jag tänker inte köpa den. För jag har internet. Här har vi en världskarta. Så ser man att det här är olika länder. Mm. Jag kan säga en sak om klimatet. Gansa, tack för din follow. Jag kan säga en sak om klimatet som ofta verkar glömmas bort i de här diskussionerna. Klimatet skiter i alla de här jävla linjerna här. Så att Sverige här uppe, att vi är jätteduktiga på det vi gör. Det behålls inte. Det är liksom, vi påverkas av allting annat här också. Av alla andra. Så att vi är bättre än väldigt många. Det betyder inte att vi bara kan sluta vara bättre än väldigt många. För vi kommer fortfarande påverkas av allting annat här. Så vi kan, det är liksom, om vi bara blir sämre på allting, det är liksom så här, vi kan inte sluta göra lika mycket och tro att Sverige kommer fortsätta vara lika bra. Klimat funkar inte så. Klimat är globalt. Klimat skiter i Sverige som land. Sverige finns inte som land. Utan det är liksom så här, vi måste göra det till en global gemensam kamp att rädda, att fixa klimatet. Vi kan inte vara så här, Sverige är så duktiga så vi kan lätta lite på våra grejer. Det funkar inte så. Det handlar jättemycket om signalpolitik från våra länder och framförallt från bland annat Skandinavien. Det är jätteviktigt. Det är mjuk politik och det är viktig politik för att andra länder ska följa efter. Om vi ställer om, då kommer andra länder behöva ställa om sina produktioner för att kunna sälja det till exempelvis Europa. Det är en bra grej. För om vi inte gör det, om vi går tillbaks och sen till, ja, då kan Kina skita i alla certifikat och såna här grejer och fortsätta producera icke-miljövänliga grejer och skicka hit. Wow, alla är fucked för att, igen, klimatet bryr sig inte om landsgränser. Surprise, motherfuckers! Fortsätta vara ett land som visar att det går att både värna
arbetstillfällen, ekonomisk tillväxt, en god välfärd med höga ambitioner för klimatet. Men det kan inte vara så att det är barnfamiljerna som betalar priset med den politik som vi har fört hittills, utan nu levererar vi till exempel under det svenska ordförandeskapet med höga ambitioner för klimatet. Men det kan inte vara så att det är barnfamiljerna som betalar priset med den politik som vi har fört hittills, utan nu levererar vi till exempel under det svenska ordförandeskapet med ett helt nytt handelssystem, utsläppshandelssystem för vägtransporterna till exempel. Vi ser nu krav från 2025 på EU-nivå på inblandning där flyg och sjöfart inkluderas. Jag frågar så här, över vår sida. Det här kommer göra stor skillnad, tror jag, på utsläppen för transporterna. Kan du tänka dig att ompröva eller skjuta på det här svenska klimatmålet? Nej, jag tror inte att läget nu är att lämna de mål som vi har. Men ni kommer inte nå det? Enligt experterna kommer ni inte nå det med den här politiken? Ja, vi har sagt att vi kommer att återkomma med fler år. Oh my god! Och sänka hastigheterna som klimatministern pratar om. Nej, jag noterar ju primärt att Magdalena Andersson är ute med viss skrämselpropaganda och gissar hejvilt här. Vadå Magdalena Andersson? Varför kastar du in henne här? Ministern sa det faktiskt i den här studion att det skulle kunna vara ett sätt. Ja, Romina Pourmokhtari, det är en annan sak än Magdalena Andersson. Det säger sig självt. Men... Ja, jag sa inte Magdalena, så jag menar jag sa klimatministern. Men jag lyfter att det är många som nu är ute och pekar på och gissar hejvilt på andra åtgärder som inte har förankring i verkligheten. Vi kommer samlat gemensamt att presentera fler åtgärder. Romina Pourmokhtari är egentligen tre Magdalena Andersson i en trenchcoat. Som hanterar klimatet, men där vi klarar av att hålla perspektiven. Jag som kommer från Upplandslätten och vallonbruken är fortfarande symbol för det skifte som har skett och den typen av tekniksprång där man gått från att göra saker för hand till vattenkraft till exempel. Och det är samma tekniksprång som vi nu har Kristen, great mind things alike. Där det är inte den enskilde eller pensionären på äldreboendet med köttfria måndagar som ska stå för klimatomställningen, utan klimatsprången som vi banar väg för, som är den stora revolutionen. Jag tänkte att vi ska gå vidare till och se hur väljarna beskriver Kristdemokraterna. Allt behövs. Just i sådana opinionsmätningar också. Allt behövs. Allt från att vi kan ha köttfria måndagar till kanske sänkta hastigheter på våra vägar, till att vi försöker fasa ut, kanske inte ta bort reduktionsplikten. Liksom, vi försöker fasa ut kolverk. Vi försöker fasa ut liksom... Alltså allting behövs. Vi kan inte punktmarkera klimatet. Jag försöker förstå idén om att du tror att du... Vi har gemensamt kommit överens om att du inte kan punktförbränna fett. Så hur fan kommer du med att man tror att man kan fixa klimatet? På hur stort stöd olika partier får. Först ska vi titta på 2013 när partiet hade suttit i alliansregeringen i 7 år. Göran Hägglund var partiledare. Då så var det här de 4 vanligaste beskrivningarna av Kristdemokraterna. Bakåtsträvande, fast i förhållande, hederlighet och omtänksamhet. Och så gjordes samma undersökning då i år. Och då ser det ut så här. Kristdemokraterna klagar mer på andras politik än pratar om vad man själva vill. Oaktsamma för fakta, bakåtsträvande, vacklar hit och dit. Vad tänker du när du ser det här? Det är ju inte den uppstolkningen man vill ha. Och det är ganska... Vad är det du inte gillar här? Ja, men jag önskar ju såklart, och jag tycker synar man den politik som vi driver nu i regeringen. Ja, om vi fastnar här bara en liten stund. Kan du lyssna på vad Anna Hedemo säger? Eller? Jag säger inte det ofta, men lyssna på vad Hedemo frågar innan du svarar på frågan. Det är, snälla, lyssna innan du svarar. Jag blir galen på dig, kvinna. Det är att diskutera den här typen av tyckanden eller politik som gör skillnad för fast vanliga folk. Det här är väljarnas syn på er, det är väl viktigt? Ja, jag tror att väljarnas syn av oss påverkas av om jag lägger tid och kraft på det här eller om jag ser lägger tid och kraft på att berätta vad vi gör för att visa omsorg om vår nästa till exempel. Jag har några frågor här. 2013 var hederlighet och omtänksamhet som inte finns på listan på 2023. Nej, det är för att ni är historierevisionistiska svin. Det är andra bättre att kommentera, men jag kan konstatera att hederlighet och omtänksamhet är fortfarande det som driver den politik som vi bedriver både i kommun och region.
Men inte. Fråga Marcus Jakobsson om hederlighet och sossarna och Sveriges inblandning i andra världskriget. Fråga Marcus Jakobsson om det. Fråga honom. Han kan det där med hederlighet och historia. Inte minst nu också sen vi har haft möjlighet till... Marcus Jakobsson i Kristdemokraterna har en grej på Twitter där han hela tiden anklagar Socialdemokraterna för att vara aktivt delaktiga i förintelsen genom att aktivt stödja och vara allierade med Nazityskland. Det här är falskt. Det är historierevisionism. Det stämmer inte. Han glömmer konstant bort också att Sverige hade en samlingsregering under kriget, för övrigt. Sex ministrar i regeringsställning. Det är det. Men varför har inte väljarna märkt det här då? Ja, därför att det tar ibland tid när man ska städa upp. Och titta nu på hur vi har fört in familjeperspektivet i brottsbekämpningen. Det kommer göra skillnad. För första gången någonsin i svensk historia har vi en regering som har en strategi för att mota ofrivillig ensamhet. Det är om någonting är verkligen omtänksamhet. Det kommer vi lite långt från ämnet. Så här. En historiker som jag inte alltid kommer överens om, som finns på Twitter, heter Mikael Nilsson. Han har skrivit boken Historiemissbrukarna. Den handlar om sådana som Marcus Jakobsson bland annat och fittor som har en flam. Jättebra bok för övrigt. Ni borde läsa den. Historiemissbrukarna heter den. Kanske. Nej, det är direkt kopplat skulle jag säga till just omtänksamhet. Men det som är intressant här är ju att det har ju inte väljarna märkt här då. För det här är ju tydligt att det är en skillnad på synen på Kristdemokraterna. Och även 2013 så var det ju ett parti som satt i regering. Jag undrar, vad tror du det här beror på? Jag tycker jag svarar upp väldigt rakt på din fråga. 2013 hade vi suttit i regeringsställning i 7 år. Nu har vi suttit i regeringsställning i ett halvår. Och det som ytterligare några år så ser det ut sådär. Ja, det är, man kommer känna detta på frukten när vi har levererat nationellt. Varför lät det frukten lät snuskigt? Där vi sätter människan i centrum framför systemet. Gemenskapssatsningen, att vi nu prioriterar ideell sektor. Och ska ni bli socialister? För att både bekämpa brottslighet men också för att möta många av de svåra hälsoproblemen. Men det här oaktsamma med fakta... Har du någon aning om var det kommer ifrån? Ja, men titta på början av vår intervju till exempel. Vi var väldigt tydliga i presskonferenser när vi presenterade vårt förslag om reduktionsplikt. Och ändå kan man i den här sortens intervju bli anklagad för att inte ha varit transparent med det. Eller att det kan framstå som det. Jag ska inte säga att det är det du anklagar för. Du tror det handlar om bensinpriset och dieselpriset? Till exempel. Att det är symbolfrågor! Det är ju som bryr sig! Det, alltså kolla, gud, det är arga gubbar typ i byggbodar bryr sig om det här för att det är det enda som det skrivs om. Men hade de varit informerade om vad som egentligen är problemet i det här landet, då hade de inte brytt sig ett skit om de här jävla dieselpriserna. Skulle vara ett högkostnadsskydd och så blev det inte det. Nej, kan det ligga till grund för det här? Det skulle kunna vara en, och då tycker jag att det varit viktigt för mig att vara rakryggad och säga här har vi ändrat oss, här har vi bytt modell för att det skulle kunna gå snabbare. Aldrig någonsin har en regering betalat ut 55 miljarder i stöd, inte bara till hushåll i en och två omgångar utan också till företagen, vilket aldrig tidigare skett. Det borde inte ha skett, till och med er finansrådgivare säger att det här var idiotiskt. Fan. Jag passar på att fråga då, kommande vinter, om vi får samma höga priser igen, blir det mer elstöd då? Det var vi tydliga med redan i höstas, att det kan man faktiskt inte räkna med. Dels därför att de här kapacitetsavgifterna, så de går ju inte använda för till exempel en sån sak som man hellre gör som borgerlig, sänka energiskatten. Utan de måste ju användas på det här sättet enligt EUs väldigt fyrkantiga ramverk. Och de är också ett resultat av att något är fel med energisystemet. Så svaret är nej? Att man inte kan räkna med det. För att tittar vi på nu prognosen så kommer den vara på hur höga de här kapacitetsintäkterna kommer vara. Så kommer de vara betydligt lägre. Och det visar
Det tar tid att bygga ett energisystem starkt igen, men det är en mindre kristdemokraternas uppgift att göra en grej. Jag tänker lägga mig i det här. Jag sa att Arbeiter Tomer skrev att vi inte har ett ledningsnät som klarar av omställningen borde vara en större fråga. Absolut, men vi ska också komma ihåg att det svenska elnätet är extremt jävla robust. Det är inte det svenska elnätet som är problemet. Så hon ljuger här när hon säger att vi måste bygga ett starkt elnät igen. Vi har redan det. Problemet är som sagt som du säger, EU. Det är EU-regleringar och hur el exporteras och importeras som är det stora problemet. Det är en form av utjämningssystem som ballar ur när det blir liksom vissa typer av elkrav, elförsörjningskrav i vissa länder. Det svenska elnätet som det är fullt kapabelt att driva Sverige utan några större problem. Det den här regeringen är dedikerad att göra. Sverige ska aldrig vara så här sårbart som jag har varit igen. Till en annan sak. För en vecka sedan så var det ju partiledardebatt. Då var du inte här. Då var det Jakob Forssmed, socialministern, som ersatte dig. Efteråt så kom det en hel del kommentarer om att han fick mycket beröm för sin framtoning som beskrevs som mjukare än din. Vad tänker du om det? Det är för att hon är en satkärring. Jakob Forssmed gjorde en fantastiskt god debatt. Och det var ju därför också det kändes så gott att kunna lämna den debatten i hans händer som vicepartiledare. Han har varit min vicepartiledare, partiets vicepartiledare i 8 år. Och det här när man jämför era olika framtoningar, vad tänker du om det? Ja, men det visar ju att vi kompletterar varandra. Och jag tycker att jag är väldigt stolt över att vi har många tunga kristdemokrater nu. Aldrig någonsin har kristdemokraterna haft så stort inflytande som nu med 6 ministrar. Där Jakob Forssmed är en fantastiskt gott statsråd som socialminister. Finns också i alla regioner, det, 261 kommuner. Vi har nog aldrig haft så stort in. När det gäller just eldiskussionerna och elförsörjningen, jag har aldrig sett så mycket lögner som har spridits runt om elförsörjningen. Svensk elförsörjning är robust som fan. Det är liksom, vi har typ flertalet olika system som överlappar med varandra inom sekunder. Det är liksom, det är få länder som har ett så starkt elsystem som vi har. Inflytande som nu. Och Ebba Busch, jag ska tacka dig alldeles strax. Du är den partiledare som suttit näst längst med dina 8 år. Det är bara Jimmy Åkesson som har suttit längre. Det är bara Heil Hitler som har suttit längre. Om du skulle vilja sitta längre än Alf Svensson så ska du ha det här jobbet till år 2046. Det är tur att jag började tidigt. Är det ett mål? Nej, det är det. Kan du tänka dig att sitta kvar till 2046? Det var aldrig något mål att bli partiledare heller. Jag efterfrågades, jag ställdes till förfogande. Och hur länge vill du ha jobbet? Fick förtroendet. Jag har många år kvar i kroppen och är väldigt glad över att jag tillsammans med min rörelse nu äntligen kan få lov att gå från ord till handling och göra skillnad för svenska folk. Det hade varit intressant. Kan ynnest att förtjäna sitt land på det här sättet under en period i livet. Tack så mycket för att du kom till Agenda. Tack. Det där är intressant. Kraftnät påstår att djur och folk skulle kopplas bort. De förstår att det hade blivit väldigt mycket för socialtjänsten att göra då. För socialtjänsten måste kopplas in om folk kopplas bort från elnätet. Eftersom vi i Sverige är en humanistisk nation så kopplar man bara inte bort folk hur som helst. Ja, det är mest på Gotland det står och svajar lite, men de behöver ingen el. De har ju levt sådär sedan stenåldern, så de kan ju bara börja elda lite. Skoja.